Då gör vi ett nytt försök. Startar ut flaggan igen. Och där gick starten. Ja, det är jämn start här. Många var bra iväg, men jag tycker att Lollipop och Lilla Rossman ser ut att ha fått en bra start tillsammans med Kevin som kommer upp där mellan Dantorps Monolito och Lilla Rossman. Men det är Lollipop som tar över ledningen här. Tätt följt av på utsidan kommer Almnäs Macarena, men det är Lollipop som har greppet om det hela än så länge. Det är Almnäs Macarena och därefter Mr X. Så här bara ungefär 50 meter kvar före mål, och det är Lollipop, det är Almnäs Macarena och Mr X där på utsida. Och det är stenhårt in på mål mellan Lollipop och Almnäs Macarena, och där gick hästarna i mål.